Ibland tänker jag att han lever. Han skulle fyllt 26 i april. Skulle han plötsligt höra av sig en dag så skulle han stå där utanför dörren. Välkommen hit, Daniel Alfredsson. Du är regissör för Skumtimmen, eller Skumringstimmen som den kommer att heta. Skumringstimmen. Finns det på norska? Ja. Det är den timmen för det blir mörkt. Ja. Men vad var det med historien till Johan Theorin som fascinerade dig? Ja, det var väl många saker. Jag tyckte att den var såklart att den var spännande. Och så tycker jag det var roligt att den kändes originell och att den också utspelade sig på Öland. Som jag hade i och för sig varit på tidigare, men jag har inte sett så mycket film på, från Öland, och jag tycker att det landskapet är magnifikt på bild, tycker jag. Hade du tänkt att lage film för du läste boken, eller dannade sig bilder när du läste? Jag hade läst boken, för den kom ju ut för kanske inte 10 år sedan men 8 år sedan och sånt där, och jag läste den då och tyckte att det var en väldigt väldigt bra bok, och jag tyckte att den hade absolut filmiska kvaliteter. Lena Endre Selskreven i huvudrollen. Ja, det kan man. Det är också så att vi hade ju jobbat i Millennium tillsammans, och det gav ju mer smak, som man säger på svenska. Det ville man gärna göra om, och nu fick vi chansen att göra en film som trots allt där hon spelar en huvudroll och är med i nästan varenda scen, och det tyckte jag, det såg jag fram emot. Jens drunknade. Han försvann med strömmarna. Kommer inte tillbaka. Fattar du inte det? Det handlar ju om en mor som mister sin lille son när han är 5 år bara. Och det är då, när vi kommer in i historien, så har det hänt alltså för 20 år sedan. Så det är nu då en gammal sorg. Men hon kommer liksom inte vidare i sitt liv. De har på något sätt kapslat in den här sorgen och har fastnat i den. På något sätt. Du har ju barn själv, två, en son. Hur var det då att skulle hämta fram en sån sorg som du då måste förmedla på läraren? Nej, men det är också ska det vara det att hon håller tillbaka. Hon har inte liksom riktigt tillgång till sig själv och sitt liv eller sina känslor. Har du gått vilse? Tror du. Vad heter du? Jens. Han var 5 år. Hur kunde du lämna honom ensam? Bara jag åkte över bron, vi kom till Öland och började tänka på vad det här är. Och bara det som mamma vill man ju inte alls tänka sig in i den här situationen överhuvudtaget. Så jag tyckte det var bara liksom en miljon olika gamla sorger som bara vällde upp på något sätt. Som jag måste liksom stänga av. För att det var verkligen... annars skulle jag gå och gråta rätt igenom hela filmen, det kan jag inte göra. Jag har fått en liten pojksandal. Det är ingen avsändare. Och inget brev. Vem har skickat hans sandal till dig? Nu? Det vi har lagt fokus på, Ditta Bongenhielm och jag som har skrivit manus tillsammans, är ju på den här relationshistorien. Och tyngden ligger nog på relationen mellan dotter och hennes far, som då Tord Pettersson spelar, hennes pappa. Och de har ju då en ouppklarad sak som har drabbat deras relation under så många år, och det är väl i grunden vad den här filmen handlar om, kan man säga. Du är inte den första som tror att kistan var tom, men det var den inte. Den var tung som sten. Det kanske var sten. Har du tänkt tanken att du har lyst att laga en film som ska bli en stor internationell succé, kanske visas på filmfestivalen i Cannes? Ja, det tror jag inte att man riktigt kan ha när man börjar. Man måste ändå, tror jag, börja med någonting som ligger en varmt om hjärtat. En historia som man vill berätta. Och sen tycker jag att man ska försöka göra det så jävla bra man någonsin kan. Och lyckas man bra så kanske den tar sig någonstans också utanför landets gränser och visas på festivaler och så. Men det är klart att jag är väldigt stolt idag och hoppas verkligen att den här filmen ses på många andra ställen. Och jag tror också det här lite lokala, som en ö som Öland i den här filmen, kan också bli universell. Jag tror att den kan uppskattas av andra också. Då önskar jag dig lycka till med hjärtebarnet ditt och hoppas att det blir stor succé och Oscar-kandidat från Sverige nästa år. Ja, det låter ju bra. Tusen tack. Tack.